Ja, det var... Nej! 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 Nej
Jättebra! Kom då Viking, om du vill. Viking, behöver du byta? Nej, bra. Lugn och fin. Nu ligger forwards för långt ifrån varann. Elis, jobba ihop! Härligt Hjalmar, bra! Fall hem igen! Rätt sida! Elis, jobba tätt ihop! Yes! Jättebra Viktor! Nu går vi Elis! Gå Elis! Gå Elis! Gå! Måste fylla på gul. Härligt Robin. Bra Hjalmar. Nu hjälper vi Viking. Viktor och Elis, ni måste jobba tätare ihop. Elis, fall inte för långt ut. Nu faller vi över. Yes, yes!
Ja, viktigt, Viktor. Ja, det gör inget. Ta tillbaks. Ta tillbaks. Ja. Härligt, Robin. Flytta efter Viktor. Flytta efter Viktor. Bra, Viking. Hjälpa mig lite. Bra. Jättebra, Albin. Jättebra, Albin. Kanon. Så jobbar vi nu. Lugn. Elis! Elis! Viktor, Viktor, såja. Håll i, håll i! Där ja! Såja! Ta tillbaka! Viktor, Viktor, kom! Kom! Håll farten, Berg! Kom, kom, Joppe! Håll farten! Han går förbi! Lugn, lugn, Joppe, lugn! Det är våran! Härligt, Joppe! Lugn. Är det okej, Hjalmar? Hej, nu är det två forward. Där ja, bra, Hjalmar. Hugo Berg, det är en minut kvar, hem. Abdul! Nej, en minut kvar, Viking! Lugn och fin, Tyresö! Hjalmar! Sista nu! Nej, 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 Hjalmar! Den har vi uppe. Lugn, killar. Sluta hälsa. Bra, Hugo, Hugo.